Det här var Kulbana och den heter Kulan i Kulbana. Vi bestämde när vi skulle ha en kulbana att vi skulle ha en stor toarulle först. Sen så började vi tejpa från pärmarna massa små toarullar. Och sen så gjorde vi en liten sväng. Kulan åker ett långt rör som sedan kommer mellan två pärmar som då ökar friktionen. Sen så åker den ner till ett rör och sen hoppar den och sen i mål.